den mullrande populära årligen återkommande bilträffen i Köping nått vägs ände. Efter 13 genomförda cruisingar sedan år 2000 tog medlemmarna i motorklubben Köping Cruisers ett enhälligt beslut i höstas att lägga ner evenemanget efter att ha summerat 2016 års upplaga. Orsaken är att arrangemanget krävt allt för mycket arbete och ideella insatser. Men det är ju en stor grej det här och det krävs mycket folk. Vi är 15 medlemmar i klubben. Vi har haft hjälp av en annan klubb, CC 2000, då, men det räcker inte till. Och sen finns det lite andra aspekter till det hela också. Det har varit lite motstånd och lite så här. Men vi ska inte döma ut alla, för vi har haft bra hjälp och kommunikation med både polis, tekniska kontoret, länsstyrelsen. Och sen en kille då som har hjälpt oss att sponsra Danne på Mabi. Han har följt med oss i alla år. Så man ska inte döma ut det på det viset. Och reaktionerna har inte låtit vänta på sig. De allra flesta beklagar och tycker förstås att det är trist. Ja, det ska man ju blunda. Vi har ju fått mycket positivt. En del förstår ju det här, men en del de vet ju inte bakgrunden, så jag förstår inte ens att man kommenterar saker till. Cruisingen och utställningen som brukar genomföras under maj månad brukar locka runt 700 fordon varje år och har varit ett uppskattat inslag och vårtecken bland de tusentals åskådarna längs gatorna i centrala Köping. Och för klubbens ordförande som haft ett stort hjärta och engagemang i just cruisingen är känslorna delade. Ja, för mig personligen så känns det ju tungt, men samtidigt en lättnad, för nu har vi tagit beslut gemensamt och det känns skönt på det här viset. Samtidigt alla som har stött oss och ställt upp oss, visst känns det hårt mot dem, men det finns ju andra som kanske kan ta vid om de vill. Och beslutet är definitivt och Bengan ser ingen öppning för någon fortsättning. Nej, inte i våran klubb. Man kan inte bara... Vi hade ju ett uppehåll då 2007-10. Och sen startade vi upp igen och man kan inte lägga ner och sen starta upp om ett par år igen. Det känns inte bra. Så det är totalt för oss. Då får vi tacka för de här åren. Ja, tack själv. Från och med den här veckan och fram till slutet av april kommer delar av gång- och cykelvägen längs Östra Åpromenaden i Köping att vara avstängd. Orsaken är att den gamla granitmuren ut med Köpingsån slitits av tidens tand och ska byggas om. Den västra sidan åtgärdades i fjol och nu är det alltså den östra sidan som ska få sig ett lyft. Vi ska riva den gamla befintliga muren. Den har fått lite sättningar och lite förskjutningar under åren. När man tittar på stensättningen så är det ju reparerat av både betong och sten av olika slags granit. Så. Arbetena för som sagt med sig en del konsekvenser. Östra Åpromenaden kommer att stängas av nedanför restaurang Falkboet. Och även trappan från Torggatan ner till gång- och cykelbanan stängs av. Under arbetets gång kommer även vattennivån i ån att sänkas med mellan 50 och 80 cm. Om ett par veckor väntas stenhuggarna vara på plats och prislappen är beräknad till cirka 1 miljon kronor. Vi har ju börjat nu att etablera och ska vi göra lite förarbeten innan stenhuggarna kommer då i början på februari. Sen räknar vi att hålla på till ungefär mitten på april. Det blev tyvärr ingen final i Ala Guldko för de två duktiga kockarna Nina Jensen och André Åkesson i Sagokök i förskolan Sagostunden i Köping. Det stod klart på tisdagen. Tjejerna var en av sammanlagt 10 i landet som gick till semifinal i klassen bästa matglädje förskola, som är en av totalt 3 kategorier i tävlingen. Och bara det i sig var en stark prestation då konkurrensen i år var stenhård och de deltagarna höll en imponerande hög kvalitet enligt Guldkons projektledare Fredrik Larm. De 3 förskolor som gick till final i jakten på den återvärda guldstatuetten var förskolekooperativet Flisan i Färjestaden, Skogsbackens förskola i Svenshögen samt förskolan Stavstugan i Katrineholm. Syftet med tävlingen Ala Guldko är att uppmärksamma alla de eldsjälar som jobbar i köken på förskolor, skolor och seniorserveringar runt om i landet.